Jens, imorgon börjar allvaret. Vad säger du om att det strax drar igång? Äntligen. Det ska bli grymt kul att komma igång här igen med tävlingsmatcher. Vi har haft en bra fyra försäsongsmatcher nu tycker jag och fått bra svar på det vi har pratat om. Och det ska bli kul att som sagt bara spela tävlingsmatch och dra igång CHL. Som du säger, försäsongen är över. Det har gått rätt bra för laget. Hur känns det för egen del? Hur har försäsongen varit för dig att spela? Den har väl funkat bra tycker jag. Det finns alltid saker som man får svar på tidigt här under säsongsinledningen som man vill jobba med och förbättra så snabbt som möjligt här. Jag tycker kroppen har reagerat bra på sommarträning och fått ut det på isen och nu kommer in i grejen och tar ändå en, två veckor innan man känner sig bra på isen. Men jag tycker ändå matchen har funkat bra och som sagt var det ska bli kul att spela match imorgon. CHL väntar då, det är första gången med Frölunda som åker ut i Europa. Vad tror du, eller vad säger du om motståndet som väntar? Först är det Boleslav och sen Zürich. Ja, tjeckerna där har jag aldrig varit med och mött. Men det ska vi som sagt ha som en vanlig match. Ha genomgång på hur de spelar och i deras special teams och lite så här. Så att, men vi har bra koll på tjeckerna och sen Zürich är ju likadant. Så att, men det blir två roliga matcher att spela. Rolig hockey och kul att möta annat motstånd än SHL-lag också. Då. Så att, det gäller att vara påkopplad från start när pucken släpps imorgon. Så att, det ska bli skoj. Har fokuset steppat upp lite i omklädningsrummet nu? Ja, det tycker jag väl ändå. Men det är ändå avslappnat och så här. Alla känner sig trygga i det vi ska göra och börjar infinna sig i sina roller här i laget och vad man ska bidra med och så vidare tycker jag. Så att än så länge är det hyfsat avslappnat. Tack så mycket. Tack.